Jag har uppgiften 12.45 och där har jag A dividerat med B är lika med 10A. Och frågan är vilket tal måste B vara? Det vill säga jag vill bryta ut B här. Och det första jag gör är att jag skriver om den här kvoten på ett litet annat sätt. Jag skriver A genom B på det där sättet. Lika med 10 stycken A. Jag gör det därför att jag tycker det är lättare att se då. Det här tecknet är också ett divisionstecken så att jag kan börja redan där. Men jag tycker det är enklare att se där. Och så sen så ser jag hur kan jag få bort min nämnare här. Och nämnaren den får jag bort genom att multiplicera med B uppe i täljaren. Och att multiplicera med B på andra sidan också. Då får jag att B dividerat med B, de går att förenkla bort. Så kvar på vänstersidan så får jag bara ett A. Och på högersidan så får jag 10 multiplicerat med A multiplicerat med B på det där sättet. Sedan så ser jag där att där har jag ett A och där har jag 10. Så att jag kan ta och dividera den sidan med 10 stycken A. Och då kan jag dividera vänsterledet också med 10 stycken A. Och gör jag det så kommer det där A:et och det där A:et går att förenkla bort. Och den där 10:an och den där 10:an går att förenkla bort. Så kvar får jag alltså A dividerat med 10 stycken A är lika med B. Sedan har jag det att A dividerat med A. De två går också att förenkla bort. Så när jag förenklar bort ett A här så dividerar jag täljare och nämnare med A. Så här uppe blir det kvar en etta. Och där nere blir det kvar en tia. Och det är lika med B. Så svar B är lika med en tiondel.